Hejsan och välkomna till en ny vlogg. Idag är en jätteskön sommardag. Alltså man kan, alltså det är inte sommar nu. Det, vi är i oktober va? Så att, men annars är det skönt tycker jag. För att vi är i oktober månad och det brukar inte vara så här fint och varmt i oktober. Det är, man kan ju säga sen sommar. Och jag hade tänkt presentera lite folk här idag. I denna video hade jag tänkt presentera lite folk. Vi har en liten mic här. Och de som jag ska presentera de här namnen, det är Milo Larsson, Leo Lindahl, Olof Marklund, Hampus Pettersson, Josef Sehn, Lennon Hjelmberg, Emil Klintalm, Sigmakungen, Wilmer Johansson, Jasper Moritzen, Bill Adrilsson, Valdemar Lindstri och Marcus Jönsson. Det var de som jag skulle presentera i denna vlogg. Och vloggar och sånt, det är det bästa som jag vill göra. Ska stretcha med bananen. Och ikväll vill jag bara också säga, ikväll om ni vill följa Världens barn ikväll så är det ikväll klockan 20.00. Det får man absolut inte missa om ni vill. Om ni inte vill så behöver ni ju inte det. Det är ingen som tvingar er till det, men om ni vill. Tror ni att jag kan skjuta boll som Zlatan? Tror ni det? Här är en boll. Ja. Och så ska man trixa lite med den. Vi kan trixa. Trixa som Zlatan. Zlatan. Ingen kan trixa som Zlatan. Zlatan. Säger Zlatan. Nu ska jag inte tramsa, men om jag skjuter. Ja, mål! Precis. Det är precis så det funkar och sånt. Alltså man vill ju bara vara ute när det är sånt här fint väder. Och kanske busa lite och hit och dit. Det är ju så. Man får en härlig energi av sol. Och det tycker jag också. Ja, jag tycker också att man får en härlig energi av sol. Lite vitaminer, det behövs. Och i sol så har man ju vitaminer. Men annars tackar jag för mig. Ni som har tittat på denna video. Så hörs vi i nästa video som sagt. Och i nästa vlogg hörs vi. Tack och hej. Nu ska jag gå och slagga lite. Slagga är fel. Men slagga. Jag vill slagga. Åh gud vad skönt att slagga. Tralalalala. Hej då.